Vad betyder musikal för dig? Det var en jättebra fråga, jag vet inte. Lite lättja och lite sus och dus. Vad är musikal för dig? Folk som kan sjunga lite halvbra och sen spela teater ihop. Hej alla barn, vad betyder musikal för er? Marit, vad betyder musikal för dig? Pengar. Bara pengar. Oj, det betyder mycket. Ja, det här är härlig musik och trevliga människor och allt. Jag tycker, jag njuter om teaterliv och musikal. Det är första gången jag gör musikal. Det är spännande och äventyr för mig. Men mycket gärna gör det. Musikal är livet. Och livet efter döden. Tilja, vad betyder musikal för dig? Fast det var riktigt svar. Jag bara tänka på mig själv som springer och yrar omkring i korridorerna, men liksom arbete ser jag ju i det potentiellt. Jag går på det. Can I say it in English? Yeah. Musical. It's something... Or in Finnish. Shining. Fabulous. Nice. Love is in the air. Rising of the sun. Love is in the air. When the day is nearly done. And I don't know if you're illusion. Okej, nu räcker det. Vad gör man inte för att få lite lammkött? Nej, jag menar det. Är det. Nu är det lugnt där nere. Relaxat. Färdigt. Färdigt för idag. Morgonbajsen är avklarad. Och det här är avklarat. Det kan inte bli bättre. Kai, ja? Vad är musikal för dig? Ja, det är väl en sån här liten struttig fjolla så här, som sprutar runt och skuttar lite och sjunger några höga toner och tar liksom tadam på slutet och så är det klart.
Ja. Det är inte så mycket mer. En evig väntan. Ja. Ja. Här har vi Noak också. Vad är musikal för dig, Noak? Det är Valio A-yoghurt. Gött. Nina, vad betyder musikal för dig? Mandarin i pauserna. Minä ymmärrän, mitä sinä sanoit. Kato, minä osaan vaan sanoja suomeen. Jotta tuota, laita kiinni se vaan. Laita kiinni. No niin, loppu. Mintu, vad är musikal för dig? Jag visste att du skulle fråga det där. Du borde vara på scen. Mintu, vad betyder musikal för dig? No, se on niinku semmonen täydellinen täyttymys kaikesta. Okeipa svenska. Någon slags liksom higher, vad är det på svenska? Fulfillment. Jag vet inte. Marco, vad betyder musikal för dig? Det är mycket viktigt, det är stor konst. Det är livet just nu. Ja. Allt, hela mitt liv. Suomeksi musikaali on mulle semmoista ehkä vähän höttöstä ja kevyttä, semmoista tuota, niin kuin usein vähän, niin käsijalkaliikunta, usein ehkä vähän turhan sisällötöntä semmoista niin kuin viihdettä perjantai-illalle. Sillä, että semmoiselle hetkelle, kun haluat laittaa niin kuin aivot narikkaan, tulla työpäivän jälkeen sitten jaksa enää ajatella niin kuin yhtään mitään, niin musikaali on siihen ihan hyvä vaihtoehto. Musikal betyder kärlek. Love is in the air, in the thunder of the sea. Så mycket jag kan inte säga. Det är allt för mig. Som liv. Men inte just nu. Ja, nej. Arne! Vad är musikal för dig? Musikalen är allt för mig. Det är livet. Det är min orsak. Min raison d'être. Då finns Nordamerikas förenta stater ej mer i vår värld. Det finns inget här rusten kan säga som hindrar vår färd. Så kom, vi lämnar hinna. Kom, ja vi väljer med. Kom, vi första köpet. Åh, eine schwierige Frage. Können wir nicht über das Wetter reden? Zum Beispiel? Oder über Kernkraftwerke oder vielleicht über den Zustand der Ostsee. Musikal är flera saker. Dels kan jag associera till gammal musikal, sådana här Kurt Weill och Gershwin. Och då tycker jag att det är en ultimat underhållningsform som kan kombinera musik, dans, angelägna texter och vara up to date då, som den musikalen var då, typ Kurt Weill och så. Sen finns det musikal som jag inte tycker så kul, som är bara liksom lite så här blank och underhållning enbart. Och sen finns andra musikaler som Kristina från Duvemåla, som är fantastiska. Storartade musikteaterverk. Ja, det är det jag kan säga. Tack! Jag vill lyfta Karl-Oskar som just trodde att Johan parkerade. Gör det. I Karlshamn så är Emil styrman. Just. Och Esa tar Emils låda in. Och Kajta är Ailis låda in. Så.
på att man inte lämnar så mycket plats mellan varje par. För annars blir det väldigt tomma, alltså det ser tomt ut. Okej. Isaksson! Hej, hej, hej! Isaks! Hej, hej, Isaks! Kristina, kan du bemåla? Jag vill att Intervjua folk ensam. Vad är det du håller på med, Glenn? Kan du berätta lite grann om ditt förhållande till Birte? Ja, där fick du svar på det direkt, va? Ja, Birte och jag, vi har haft en liten... Det var Kai Hagström. Birte och jag, vi har haft en liten konstig... Vi har fått någon slags... Det går lite troll i våra scener vi har, kan man säga. Vi har svårt att hålla oss i skratt. Du ser ju på mig. Man får liksom bara inse att man är människa, liksom. Ja, man får bara försöka ha det gött, liksom. Ska tända? Ja, fast man får lita på... Man får faktiskt lita på att man har det. Även om man inte mår som en prins. Att man kommer göra en bra föreställning även om man är lite sur en dag. Och det får man vara. Men det har lagt sig lite grann. Vi har jobbat mycket med det. Vi har pratat om det. Funderat på vad fan det beror på egentligen. För att det börjar bli jobbigt. Jag tror vi kommer få... Det börjar ge sig faktiskt. Ja. Birte, vad betyder musikal för dig? Att jag får ha roligt på scen. Ja. Tack då. Det är livet alltså. Det har allt. Från A till Ö. Från alfa till omega. Om man säger att musikal inte är viktigare än livet, då ljuger man. Simon, vad är musikal för dig? Musikal, det är bara en sträcka på vägen mot den stora operakarriären. Men Simon, du är musikalartist nu. Ja, jo, jag vet. Det här kommer nog hamna förbli det också. Men du gick operahögskolan, visst var det så? Ja, jo, men det var ju i sig bara en sträcka på vägen till musikalframgång, så att säga. Vänta nu, vad sa jag innan? Jag menar, jag tar tillbaka allting. Ja, det är musikal som gäller. Det är livet. Och det är större än livet. Vad är musikal för mig? Ja, det är väl livet. Det är kul, i alla fall. Musik. Hela livet. Det är allt för mig. Det är kärlek, det är stämning, det är vackert. Det är livet, skulle jag säga. Tack. Matilda, vad är musikal för dig? Jag har inga kommentarer på den frågan. Det är sant. Vad vill du? Mannen, vad vill du? Jag frågar. Jag har sagt till dig, jag har inga kommentarer. Vad betyder musikal för dig? Det är lite känsligt här. Ja, precis. Hur fan ska hon veta det? Hon bara jobbar här. Exakt, det är mitt jobb, okej? Ja, hej. Det är jag som ringer från Skype. Hoppas ni har det bra. Pastor Jackson har följt mig i ett år nu. Och det är nämligen så att i originaluppsättningen så skulle Pastor Jackson ha en egen liten sång som han sjunger till Ulrika på deras bröllopsdag. Den ströks. Men den ska inte gå till spillo. Därför tänkte jag tillsammans med Björn och Benny framföra den till er nu. Varsågoda. Kära my dear Ulrika, jag vill göra dig ett tal. För att du vill vara min hustru, jag är glad och tacksam för ditt val. Du är den bästa hustru en man någonsin kan ha. Och för svenskorna skålar jag. Svenska flickor knullar bra.
Testus är vi sorry. Vilda far, här dignar borden under mat. Tänk att få se dig som du, trots all sorg och skam tillika. Här står du Ulrika, här står du tills du i bröllopsbrud. Det är jävligt schysst. Mm. Musikal för mig, alltså det är livet. Det speglar mig som kvinna. Det är musik. Ofta av ett lite insmickrande slag som jag inte alltid har varit väldigt tjust i. Jag har aldrig upplevt det som min genre. Men den här produktionen har nog fått mig att ändra mig ganska mycket. Men det är också nog för att jag är med i ett sånt sammanhang. Där också musiken upplevs med sån respekt av mina medarbetare att jag liksom är helt förtjust och helt med på det här. Jag vet inte vad musikal, men musikal är hela mitt liv. Musiken är hela mitt liv och teatern är hela mitt liv. Så om man ja, de, samman så är det kanske musikal är hela mitt liv. Jag tror så. Livet. Nej, jag skojar. Nej, musikal för mig, det är verkligen en dans på rosor. Musikal för mig, att få berätta en historia. Att få använda det jag tycker bäst om. Teater, sång, dans, allt på en gång. Det är musikal för mig. Nej, inte den här igen. Jo. Paljetter och pärl. Nu är det allt. Eller ljuger jag? Jag har kissnöjd. Maria, vad betyder musikal för dig? Evigt jobb. Musikal för mig, det är väldigt mycket Kristina från Duvemåla. Jag har väl, det finns några gamla musikaler som jag gillar, men inte många. Och när vi jobbade med Duvemåla så var det också en sån här, en lust att försöka göra en musikal som man gillar. Helt enkelt. Så att musikal för mig är synonymt med Duvemåla. Ett av de roligaste.